Hej! Är du trött på att bo här på jorden? Vill du se bortom galaxen? Då har jag rätt produkt för dig. För jag har nämligen uppfunnit en revolutionerande produkt. Det här är nämligen en revolutionerande produkt som kallas för nyckel. Fast det är då ingen vanlig nyckel, utan det är en nyckel som öppnas till en annan värld. Eller, den öppnar en annan värld. Och den är då designad med guld. Här är då våra två testpersoner som ska gå igenom portalen och bevisa att det är riktigt. Det här är då en vanlig grind. Och nu ska vår testperson gå igenom grinden. Och som ni ser, ingenting hände. Nu ska vi då använda nyckeln i portalen. Då i en annan värld. Det här är osäkert, men vi funderar på vad det ska heta, och det här är då inte på jorden, utan det här är en helt annanstans. Och ja, det här är då portalen. Man ska få in nyckeln för att komma tillbaka här. Så för det här nyckeln nu på närmaste teknikmagasin. Endast 3 658 kronor.